Katarina och Birgitta Bolin från Linden i Stockholm, 17 år, tvillingar. Anita och Maria Andersson från Sisu i Nässjö, 21 år, tvillingar. Och så jämna att det sällan blir mer än någon sekunds skillnad mellan dem på tävling. Två tvillingpar skulle slåss med kanske främst Caroline Nemets från Råby Rekarne. Alltid intressant att följa. Var står hon så här års? Flickorna springer 4000 meter och Katarina Wolin blev mästare förra året. Hon och hennes syster Birgitta är med något undantag yngst av alla i den här klassen. De båda tvillingparen, Caroline Nemets och Kerstin Svensson från Ringen, är det som lägger sig först när löparna beger sig ut på banan i Vrinnevisskogen i Norrköpings utkant. Men sen tar Katarina Wolin hand om loppet och går ifrån meter för meter och på upploppet är hon helt överlägsen. Katarina vinner på 15 minuter och 10 sekunder. Hon är 13 sekunder före Maria Andersson som, ser man på, slår sin syster Anita med en sekund. Fyra är Birgitta Wolin, femma Caroline Nemets. Herrarnas 4000, fältet är väl samlat. Nummer 708 är Lennart Karlsson från Göta. 728 Mats Eriksson från Mölndal. Väl framme finns också Per Wallin och loppet formar sig efterhand till en kamp mellan Mats Eriksson och Per Wallin. Inte oväntat precis. På slutet visar sig 24-årige Mats vara den starkaste. Hans tid blir 12.56.4. Han slår Per Wallin med 8 sekunder. Samma ordning som på 5000 meter vid SM i Skövde i fjol. Hur pass bra tror du att du kan bli internationellt i år? Ja, jag vet inte. Det är alltid så vanskligt. Vi får se fram i sommar sen. Jag hoppas att komma med till EM. Så gå till final, en EM-final på 5000 vore i målet.